Vi går till en trevlig rapport nu. Det handlar om kopplingen mellan träning, alltså bra kondition, och att minska risken för demens när man blir äldre. Och i varje fall om man är kvinna. Detta visar forskning från Sahlgrenska akademin vid Göteborgs universitet. God morgon, Ingmar Skog, en av personerna som ligger bakom den här studien. Goda nyheter kände jag när jag läste det här, eftersom jag just kom från gymmet. Var inte det härligt? Va? Jo, det var härligt. Det. Vad är det den säger? Studien säger egentligen att det är konditionen som minskar risken. Och vi har ju följt de här kvinnorna i 44 år. Började, de undersöktes då på 60-talet med en sån här träningscykel. Och då såg vi det att den femtedel som hade bäst kondition, de minskade sin risk för 90%. Och det var typ sjukdomar som Alzheimers sjukdom. Och de fick ju inte sjukdom. Och dessutom var det ju så att de som var vältränade, om de fick demens så fick de det 10-11 år senare än vad de andra hade. Så det är ju en väldigt glad nyhet. Mm. Bäst kondition, det kan man ju uppnå genom att träna, men man kan också vara född med det. Exakt. Så att, alltså en grej är ju att det här går ju att påverka. Vi kan träna oss. Va? Sen finns det ju vissa genetiska saker. Alla känner ju till de här personerna man blir avundsjuk på som liksom kan ut och springa utan att ha tränat någonting och så vidare. Va? Ja. Men det här visar att vi själva kan göra någonting åt det. Och det tycker jag är en väldigt glad nyhet. Mm. Men är sambandet så direkt att man kan se att, att de individer då som presterade dåligt, att det fanns en direkt koppling mellan att man då... De var något, hade något ökad risk, mm, de som var sämre. Men tänk, det vi har jämfört med det är alltså de som var, låg på medelnivån. Men då ska vi komma ihåg att det här var på 60-talet. Kvinnor tränade inte så mycket på den tiden. Idag, så att man kan säga att de här som vi pratar om, bra kondition, de låg mellan det här att på testcykeln att de klarade av motsvarande lätt jogging till att man springer milen på en timme och 15 minuter eller något sånt där. Och det är bra kondition, men det är ju inte det, att man är liksom maratonlöpare eller något sånt där. Så, du ligger bra till där. Jag kände plötsligt att livet kanske kommer lite längre än vad jag hade tänkt mig. Jag vet inte. Men... Varför vet vi ingenting om män? Alltså det är att det här var en studie på kvinnor och den var faktiskt gjord i Göteborg av en som heter Kalle Bengtsson i slutet av 60-talet beroende på att man hade gjort en massa studier på män tidigare. Och sen har vi då lagt in våra studier med demens senare i studien. Går du att gissa, tror du? Förlåt? Ja, min gissning skulle ju vara att det är en liknande effekt. Vi vet inte om det är lika stor eller om det är ännu större. Och man behöver ju se efter på om det är på män. Men alltså, det tror jag ju att det har samma effekt hos män. Men det återstår några frågor, va? Till exempel när det är läge att lägga in den här träningen eller om man måste upprätthålla det under hela livet. Vad säger, finns det några preliminära resultat på det? Nej, men alltså, ser vi från andra studier när det gäller kondition och sådär. Det är aldrig för sent. Alltså, man kan alltid minska sin risk. Sen är det bra ju tidigare man har börjat, för då lägger man ju liksom en grund till sin kondition. Men jag, alltså, om man nu är 50, 60, 70, alltså, det är aldrig för sent. Och dessutom är det ju så att det är inte bara bra för demens, utan det skyddar mot hjärt-kärlsjukdomar, cancer, massa olika sjukdomar. När du pratar om, det här var ju bara kondis helt enkelt, men när du tar annan träning då, som styrketräning och så vidare, finns det något samband där? Ja, du får ju kondis av styrketräning också. Så att det kan ju vara bra där. Vi har ju inte tittat exakt på det. Man kan säga att de flesta studier har ju ofta handlat om hur mycket man tränar. Och då är det ofta löpträning. Det kan vara gymträning också. Och det finns ju studier som visar på det att de som tränar mer har mindre risk för demens senare. Men det här effekten av kondis verkar vara mycket bättre. Mm. Om man är cirka 62, har någon... Och någon distans att rekommendera. Jag är ungefär 64. Va? Ja. Så att, jag är ju i samma situation lite grann. Ja. Alltså, det beror ju på hur mycket du har tränat förut. Man ska ju liksom inte börja springa en mil. Vi säger så att den här principiella mannen har tränat ganska mycket men kanske inte tycker om att ta ut. Tycker det är lite jobbigt när hjärtfrekvensen blir för hög och sådär. Ja. Är det kanske ändå så att man måste öka hjärtfrekvensen lite för att... Alltså någonting måste man ju öka. Ja. Man brukar ju säga det att man ska i alla fall svettas lite grann. Men alltså det finns ju, alltså det man sett är ju att du har en effekt redan av att promenera 30 minuter några gånger i veckan. Va? Ja. Sen är det kanske bättre att svettas lite grann. Det är skönare efteråt också. Va? Men man måste ju kunna se en serie samtidigt som man sitter på motionscykeln. Det är det som är problemet, tror jag. Man kommer liksom aldrig... Vad tränar du själv på någonting? Jag brukar ut och springa, men då springer jag utomhus. Det känns liksom lite mer nyttigt. Ja. Men det var väldigt upplyftande, de här siffrorna. Alltså grejen är att det här är ju nya i medicin överhuvudtaget, men framförallt är det väldigt nytt på Alzheimer. Jag har ju på med det i 30 år. Det är att vi hittar ju mer och mer grejer som tyder på att vi kan förebygga. Mm. Och vi ser ju också att äldre idag är mycket mer vältränade än vad de var för 30-40 år sedan. Mm.
Kommer vi se en dipp i sambandet med de här välfärdssjukdomarna så att säga, under en period när vi mådde lite för bra och sen fick vi börja skärpa oss igen och så går de ner? Ja, jag tror att det är tvärtom faktiskt. Aha. Jag tror att välfärdssamhället är det som har gjort. Vi ser ju alltså en förbättring på allting. Vi brukar ju prata om att 70 det nya 50 och 70 det nya 20. 62 så att i västvärlden det nya 30. Ser man förbättringar på allt. Så välfärden har nog snarare varit bra. Bra, det får bli slutordet. Vad glada vi är för det. Ja.